Vice borgmästaren i Sisli-distriktet i Istanbul, Semil Kandras, har skjutits i huvudet. Uppgifterna kom nu här på måndags eftermiddagen och de kommer från turkiska NTV. Hans tillstånd uppges vara kritiskt och enligt NTV ska nu den lokala polisen ha gripit mannen och tagit beslag på det här vapnet. Nu har vi med oss Expressens korrespondent Magnus Falkehed som är på plats i Turkiet. Magnus, kan du berätta vad är det som händer? Ja, lite som var inne på det här att oavsett egentligen vad den här utredningen nu kommer visa och vad som händer så kommer definitivt spä på de miljoner konspirationsteorier som det här landet formligen kokar över av just nu. Där alla ser diffusa fiender i vartenda hörn. Hur skulle du säga att säkerheten är? Hur känns det med säkerhetsmässigt i Turkiet just nu? Jag var till exempel igår kväll på Taksimtorget, det här stora symboltorget som de har här i Istanbul. Där presidenten har uppmanat sina anhängare, uppmanar fortfarande genom moskéer och sms och radioutlåten att folk ska sluta upp, att de ska ut på gatorna. Premiärministern sa att betonat att vi ska fortsätta ut på gatorna och jobba på dagen men gå ut på gatorna på kvällen och så. Runt det här torget samlades tusentals och tusentals människor. Det fanns ingen säkerhetskontroll. Naturligtvis cirkulerade det säkerhetsvakter, civilklädda eller inte. Men ingen säkerhetskoll värd namnet eller det man kan se i Västeuropa idag. Så det kändes lite som... Nu ska man ju ta i trä, jag verkligen inte önskar det, men det kändes nästan som lite öppet mål. Det kändes inte helt bekvämt att gå där med tanke på hur många fiender den här typen av möten kan ha. Så säkerheten är sådär skulle jag säga, ganska slapp samtidigt som det är väldigt mycket vapen och väldigt mycket militär och polis som är ute och rör på sig. Men det är inte vidare organiserat. Magnus, du är ju på plats i Turkiet slutligen. Vad tror du kommer hända nu när den här vice borgmästaren har blivit skjuten i huvudet? Jag tror inte så mycket kommer hända. Det kommer inte påverka radikalt om jag inte tar miste, det kan man inte garantera. Men jag tror inte det kommer påverka utvecklingen radikalt här. Men det kommer, om inte piska upp så kommer det fortsätta hålla puttrande en stämning här som inte är helt sund, som är väldigt paranoid och där folk ser fiender lite överallt helt enkelt här. De tittar över axeln lite och är väldigt misstänksamma mot alla, inklusive mot utländska journalister också som de ibland ser som en del av den här världsomspännande konspirationen mot deras land. Tack för det, Magnus Falkehed, vår korrespondent som är på plats i Turkiet.